Jag vaknar upp på morgonen och mitt prioritet ett, ja, det är min träning. Jag får åka till träningen först. Det är inte som att jag måste gå till skolan och sen springa till Grimsta och liksom vara helt trött redan när jag kommer dit för att sedan kunna lägga kraft och energi på träningen och kunna utvecklas fullt. Utan jag vaknar upp på morgonen, äter frukost och sen lägger jag först min energi på det träningsviktiga. Och sen efter så får jag mycket tid över och den kan jag också lägga på min träning. Och min återhämtning som en del av träningen och rätt kost och så vidare. Så jag tror att jag får mest chans och energi att fokusera på det som verkligen är viktigt och det är min fotboll. John Guidetti har etablerat sig i Manchester Citys akademilag. I U18-landslaget har han visat sin målfarlighet genom att göra 8 mål på de 3 landskamper han spelade i fjol. Så omställningarna, det är där man tjänar tid. Det är torsdag eftermiddag och trots att City har träningsfri dag är det ändå dags för dagens andra träningspass med pappa Mike. Idag så körde vi ett speedpass, accelerationspass. Det gäller att få ett annat löpsteg än vad man normalt har i fotboll. Att man inte sjunker ner i steget utan flyter ovanpå lite grann. Och det är det vi försöker komma åt med de här passen, accelerationspassen. Så mycket av fotbollssnabbheten avgörs av de första stegen. Så det är de vi fokuserar på just nu. När man kommer till där jag är nu i Manchester City, där alla har talang. Det är de bästa ungdomarna från alla länder. Och om alla har så mycket talang, då kan det bero på den som sköter sig bäst och den som vill det mest och den som gör så att alla marginaler ligger på hans sida. Om jag gör lite mer än honom, då tror jag att jag ger mig själv en bättre chans att lyckas. Och det är så man måste tänka hela tiden. Mike Guidetti har ett förflutet som spelare och förbundskapten i rugby. Förutom att Mike är Johns pappa är han även hans personliga tränare på heltid. Det är inte vanligt inom fotboll och det händer ibland att utomstående reagerar. Det är klart att det är lite suspekt i mångas ögon att någon engagerar sig så fullt ut i sin son och man får ofta frågan om det inte är mina egna drömmar som tar sig uttryck i John. Och på sätt och vis är det ju det. Men inte att lyckas som fotbollsspelare utan drömmen om att få göra någonting fullt ut. Att göra det bästa möjliga av det. Det här har alltid fascinerat mig långt innan jag hade barn. Att ta det till sin spets så att säga. Så det är ju en otrolig ynnest att få göra det med sin egen son. Om man vill lyckas så ser ju pyramiden ut så där. Det blir ju tunnare och tunnare. Det högre upp man kommer, mer och mer fler spelare faller bort. Det finns ju hur många exempel som helst som har bara varit så och sen pam och så gick det så. För att andra saker kommer in, tjejer, pengar, man tror man är klar. Lalala, fester, inte sova i tid, inte äta rätt, allt det där. Och som sagt så är jag bara 17 år och det är mycket att hålla rätt på. Och han är en så jävla viktig person för mig. Vissa som kanske skulle gått så och sen fortsatt. Kanske gick så där för att de inte hade någon som sa du, kom igen, det är sex och jag vet att det är jävla jobbigt. Men nu måste vi upp och köra det här passet liksom. Den relation som vi får i och med det här, den är ju utöver det vanliga. Den blir ju närmast symbiotisk, lite strange så att säga. Så det är ett ansvar att hantera den så att vi går ut som sunda i våra relationer. Utöver det träningsjobb vi gör tillsammans. Jag kommer bli bäst i världen. Det är klart. Ingen snack alltså. Nej men alltså om inte jag tror på det, vem ska annars tro på det? Om inte jag sitter här själv tror att jag kommer bli bäst i världen kommer ju ingen annan tro på det. Min pappa kommer inte tro på min familj som alla som lägger ut så mycket, som sacrifice så mycket för mig liksom, som ger upp så mycket.